Kullen kallas det. Eller en del kallar det för Ehrenberget. Men det är alltså en sol- och vindkraftspark som vi har byggt i Katrineholm. Och den har vi, visar vi all teknik och vi visar vilka snurror som fungerar. Vi visar vilka solceller man ska använda och vilka man inte ska använda. Och det är väldigt, det är alltså som en enda stor utbildningsplats, fast publik. Man kan komma hit när man vill, men vill man få veta lite mer så är det bra att komma hit när vi har vandringar och visningar. Och det har vi några gånger i månaden faktiskt. Och det är jättemycket folk varje gång, det är jätteroligt. Så det här är sånt som ingen trodde. När jag skulle börja bygga den så sa alla att det går aldrig. Men hittills har det gått. Om man ska förstå sol och hur fantastisk sol är, då brukar jag börja med att förklara den här lilla apparaten som väldigt många... Det här är alltså någonting väldigt fiffigt, för det här är bara en... kallas för varmluftspanel. Det enda den här gör är att den gör varm luft. Du får sol som går in här. Sen är det en svart låda. Har du en svart låda och sol, då får du varmt. När det har blivit tillräckligt varmt, vilket det blir nästan på nolltid, då kommer solen på den här, som är en solcell. Den gör el. Och en solcell driver sedan en liten fläkt här inne som blåser in den varma luften i stugan. Och det innebär att du har ett helt självständigt system. Du behöver inte göra någonting. Du får varm luft utav solen. Och solen styr när fläkten går och inte går. Så det är så helt automatiskt. Du behöver inte koppla in någonting annat. Du behöver inte koppla till elnät eller någonting. Och det här är ett sätt att förstå vilken enorm energi solen bjuder på. Som vi bara struntat i. Vi har inte använt den. Och gjorde vi det här i alla grunder, i alla garage, i allting sånt där. Då skulle vi minska energikonsumtionen enormt i Sverige. För vårt största problem är att vi slösar värme. Det är vårt absolut värsta dumhet vi håller på med i våra hus. Solen i Sverige är ju väldigt extrem. Den rör sig ju på ett sätt som gör att det är egentligen, framförallt på höst och vår, om man vill ha det här mest, så är det söderläge som ger någonting. Och då tar vi den absolut vanligaste frågan. Solceller i Sverige? Solceller, alltså att göra el, som med den och med de som är uppe på taket, det funkar alldeles utmärkt i Sverige. Det är lika mycket solinstrålning i Sverige som i Tyskland. Och Tyskland är det land i världen som har satt upp mest solceller. Så att svenskar inte skulle kunna ha solceller, det är fullständigt korkat. Om man bor i Sahara så är det ännu bättre. Men nu bor vi inte i Sahara. Så vi får liksom använda det ställe vi bor på. Och solceller är så effektiva att de liksom funkar. Ska vi säga, så fort det är ljust så får du el. Men du får mycket, mycket el när det är direkt sol naturligtvis. En mulen dag som idag, då är det kanske 20% du får. En perfekt soldag, då får du 110% utav vad solcellerna påstår att den ska ge. Så solceller är... December är ingen bra månad. Det är därför att det är snö. Januari är dålig månad, det är snö. Men så fort snön är borta så funkar solcellerna. Men det är inte så att man är på solceller att du går upp och skrapar bort snön eller så liksom, från dem? Eller hur? Det finns entusiaster som gör det, men det finns också folk som tvättar bilen 3 gånger om dagen. För att den ska vara... Alltså det är fullständigt onödigt. Det är så lite energi du får de där vinterdagarna när du har mycket snö som har packat på. Så då är det bättre att låta det ligga kvar. Sen smälter den så fort det blir lite varmare. Du behöver inte tvätta solceller, behöver inte damma dem. Allt det där tar regnet hand om. Så det är helt så att säga, själv. Det sköter sig själv. Ja. Litet exempel. Det här är alltså helt vanliga solceller. Som du ser, det är inget problem att röra solceller, de är inte känsliga. Men de tål det mesta utom en hammare. De här två solcellerna, det har vi satt på en liten ställning som rör sig och följer solen. Så här, det är en solföljare. Det är en ganska onödig sak. Vi har verkligen provat det här, men i Sverige så... Man säger att man ska få kanske 30% mer av de här, men de kostar ju också. Då är det kanske bättre att sätta upp 30% mer solceller. För det blir billigare. Så jag har börjat göra så här, rekommenderar folk att är ni entusiaster och har ont om plats, då kan man ha solföljare.
Men annars är det faktiskt bättre att ha en lite större yta så slipper man. För alla maskiner går sönder. Det här är mer normal storlek som folk brukar sätta upp. Ungefär 1800 watt. Och det här är en ganska lämplig storlek för ett hus. För då får man ungefär, på den här får man kanske 1600 kilowattimmar per år. Och det är ungefär vad man behöver under sommar och vår och höst. För det är då den liksom sprutar ut mest. Och då gör man sin egen el och då slipper man liksom köpa så mycket under den perioden. Det finns olika idéer om, och framförallt olika lösningar hur man sen ska koppla in de här. Och vi har provat alla varianter. Och den variant som vi själva just nu tycker är roligast, det är den som är på baksidan här. Och det är de här, på varje panel sätter man upp en liten växelriktare. Och växelriktare måste man ju ha på alla solceller, för solcellerna är likström. Och när vi ska koppla in det i vårt vanliga hus, då ska vi ha växelström. Samma ström som du har idag i huset. Och det gör den här burken. Skillnaden mellan den här burken och de vanliga burkarna är att dels att den är väldigt liten. Sen sitter en burk till varje panel. Det gör att varje panel blir en självständigt elproduktionsverk. Så att om en skulle sluta fungera, då fungerar de andra. Ja. Och de har ingenting med varandra att göra. Däremot, om man gör en sån här anläggning normalt, så här stor, då brukar man ha en växelriktare och seriekoppla allting till den växelriktaren. Det blir lite billigare, men det blir lite känsligare för skuggor och lite känsligare för just elavbrott och sådana saker. Där har vi en liten variant som är rolig, därför att den visar vad, om man sätter solceller på en stolpe. Och sen har du ett litet vindkraftverk också. Det behöver man inte, det är bara för jag tycker det är så kul. För det är så roligt det där vindkraftverket. Och sen så går du ner från solcellerna till en liten lodda här nere. Där du har batteri. Då blir det här en lyktstolpe som på dagen tar ström ifrån solen. Tar ner den till batteriet. På natten så tänder batteriet lyktstolpen. Och så har jag gratis el hela natten. Det här är ett exempel på ett väldigt, väldigt lätt sätt att montera solceller själv. Och det är att man, alltså solcellsbranschen som alla branscher är lite så här överdyr. För det är nytt och det ska vara bra och det ska vara fina saker och så. Man behöver inte krångla till det. Man kan göra allt själv. Det här är alltså en träställning som vi har byggt. Ni ser helt vanlig trä. Falur rödfärg, inga konstigheter. Och sen sätter man bara solcellerna direkt på dem. Och då använder vi bara såna här brickor och en borr. Och en skruv här. Och sen passar man in på undersidan av en solcell. Finns det ju en plus- och minusladd. Och sen kopplar man in plus i minus. Och så fortsätter man och gör en serie utav den här lilla anläggningen. Och det här är redan färdigt, så det, liksom, det här kan vem som helst göra. Du behöver inte vara elektriker eller någonting. För att ofta så tänker ju folk när de ska köpa solceller och så vidare att man behöver ha ett rätt hustak. Nej. Eller du behöver ha någon plats att ha dem på. Men det här tar egentligen bort det, för det här kan du ställa upp i trädgården. Ja, solceller passar väldigt bra i trädgården. Alltså det enda som är jobbigt med solceller är att de är lite stora. Så de är bökiga att lyfta. Man kan ju lyfta dem själv. De är inte tunga eller så. Nej. Men om det blåser, ja, då ska man vara lite försiktig. Och sen gäller det bara att lägga dit dem. Tio stycken. Åtta stycken. Där, det är de normala. 500 watt, alltså 2,5 sån här var det vanligaste för 2 år sedan, men det är ingen som köper så lite idag. Mm. Vad kostar en sån? Vi brukar säga, man ska räkna med hela paketet med växelriktare, så kanske 30 kronor per watt. Mm. Och då får man själv 1000 watt, det blir 30 000 kronor, 500 watt 15 000 kronor. Och då är det inklusive moms och sådana saker. Men då är det också inklusive någon typ av ställning som kanske inte är hemmabyggd då. Okay.
en sån här propp, oberoende om det är 10 ampere, 16 eller 24 ampere, det är den man kopplar in sin egen elanläggning. Och det här propparbetet måste en elektriker göra. Det här är en växelriktare då istället. Och en växelriktare, den sitter alltså, väldigt många paneler kommer vid olika ledningar här, så kommer det väldigt mycket paneler till den här växelriktaren. Och då gör den olika antal watt beroende på hur bra solen skiner. Den här burken klarar alltså 10 000 watt. Nu har vi 18 000 watt på det här taket. Så därför har vi några små växelriktare också som klarar 2 000 vardera. Så kan man ju göra. Sätter man upp en tillräcklig, antingen köper man en stor burk eller också har man flera lite mindre burkar. När man jobbar med solceller, allting som är plus ska vara rödmarkerat. Så att man tänker på det. Så att när det kommer någon annan efter 5 år och ska laga någonting, eller man själv har flyttat och så, då är det bra att man har gjort rött på plusladdarna och ingenting på minusladdarna. Det här taket försörjer en familj hela livet. Det här är 18 000 watt. Om man inte bor i ett hus som läcker som ett såll, så ska det här räcka mer än väl för all typ av el man behöver. Om man bor i ett hus som läcker som ett såll, så kanske man skulle ta och fixa huset först. Jaha, okej. Okay. Ja. Nej, för att el är ju, kommer att bli en väldigt dyr produkt, en väldigt kostsam med el. Därför att alla energipriser blir dyrare och dyrare och dyrare. Så att sätta upp solceller, det betyder inte att nu ska jag skaffa ännu mera elelement och slösa, utan man gör solcellerna och isolering och miljösparande åtgärder överhuvudtaget. Då bygger man ju ett hållbart boende. Solceller håller ju 25 år, säger man. Men mina solceller är 40 år gamla. De fungerar fortfarande. Och hur mycket har de reducerats ner då i effektivitet under de 40 åren? Ja, då har den gått ner ungefär till 70% av vad de hade i början. Men det är ändå väldigt bra. Ja, det är otroligt bra. Solceller är otroligt långsiktiga och effektiva.